3 Dead 44, vi ska läsa ekvationen där. Börja med A. 3x dividerat med 5 är därmed 2 är lika med 8. Som ni ser, vi får börja med konstanten 2. Det var positiv eller plus, så vi måste dividera, subtrahera med 2. Det här är 0. Då har vi 3x dividerat med 5 är lika med 6. Och sen, det finns 5 där som täljaren, så vi måste multiplicera med 5. Det går bra också att, jag ska visa här sen, det går bra också att dividera med 3 direkt, men jag vill inte göra. Multiplicera med 5, så att vi har 3x är lika med 30. Dividera vi med 3, båda led. Så har vi x är lika med 10. Nu ska jag titta på 3x dividerat med 5 är lika med 6. Det går också att dividera med 3. 3 där. Dividera med 3. Så att den här, så har vi x dividerat med 5 är lika med 2. Multiplicerar vi båda led med 5. Så det är samma. Vi fick x är lika med 10. Ni kan titta om 30 multiplicerar med 10. Så 3, nej 30. 3 multiplicerar med 10 dividerar med 5. Så 3 med 2. Så 30 dividerar med 5 är 6. Så 3 med 2. Nej, addera med 2. Förlåt. Och det är 8. Det är bra. Ska vi titta på B. B. Vi har 2x dividerar med 8. Så 3 med 3 är lika med 1. Då har vi subtrahera med 3 där, så vi måste addera med 3. Då har vi 2x, dividera med 8, är lika med negativ. Nej, addera med 3. Då har vi 4. Vi kan multiplicera med 8. Så har vi 2x, är lika med 32. Dividera med 2, dividera med 2. Så x är lika med 16. Så har vi 2 multiplicerar med 16, dividerar med 8, adderar med 3. Är det 1 då? 32 dividerar, nej, subtraherar med 3. Inte adderar med 3. Subtraherar med 3. Så har vi 4 där. Subtraherar med 3 blir det 1. Det blir okej. Okay. Ska vi titta på C? Ser C. 13 är lika med 5 är därmed y dividerat med 0,2. Så det är positiv 5, så vi tar minus 5 där, minus 5. Så har vi 8 är lika med. Där är 0 nu, så där har vi med. Här är lika med y dividerat med 0,2. Så vi multiplicerar båda led med 0,2. 0,2. 8 gånger 8, 2 är 16. Med en decimal. Så 1,6 är lika med i. Det här är 1. Där är det sista. D. Så har vi 12. Är lika med 20. Är där med 4 i. Är lika med 8. Är dividerat med 8. Det är lång streck där. Så det betyder att 20 plus 4 är egentligen är i parentes. Så vi kan börja med 8. Multiplicera båda led med 8. Så har vi 16. 8, 96. Är lika med 20. Och därmed 4 i. Det är 20 är positiv, så vi måste subtrahera med 20. Så har vi 4 i. Är lika med 76. Dividerar vi båda led med 4. Med 4. Så har vi i nu. 7 dividerat med 4 är 1. Och sen har vi 3 där kvar. 36 dividerat med 4. Vad blir det? 32, 36. 9. 19 ska det vara.